Nu ska vi prata om matsvinn. Det är något som ligger mig väldigt, väldigt varmt om hjärtat. Här är det mycket pengar som försvinner. Vi har ju dels miljö och resursdelen. Jag menar, vi använder ugnar som går för varmt. Vi har transporter som måste transportera för mycket. Sen är det ju det här med rena pengarna. Vi kan ju spara en hel del pengar på att välja rätt produkter. Till exempel om man har en sås som skär sig. Ja, hitta en alternativ produkt som klarar det där bättre. Vi säger att det är 50 kronor om dagen som du sparar på det där. 50 kronor per dag, det är väldigt, väldigt lätt. Men det är också lätt att bara utöka det där. Vi gör personalen medveten om det här med matsvinn. Vi börjar titta på portionsstorlekar på tallrikarna. Vi börjar titta på produkter till våra bufféer och hur vi presenterar bufféerna. Ja, 200 kronor per dag, det är faktiskt inga problem att spara in. Vi gör ett litet räkneexempel. 200 kronor per dag, du har öppet 260 dagar per år. Det är faktiskt 52 000 kronor i besparing på ett år. Om du tycker att det här är intressant så finns verktygen på Junilevers hemsida.